Vår mission, hopp. En jubileumsbok som vi på Act Svenska kyrkan har tagit fram tillsammans med Verbum. Det är en bok som är en berättelser, minnen, teologi. Ja, men en mosaik av vår 150-åriga historia. Ärkebiskopen skriver i den om teologin. Vi har berättelser från rörelsen som beskriver, ja, men deras minnen. Och framförallt massvis av bilder som berättar om, ja, men vad gör vi idag? Det är en bok som jag har tagit fram för att berätta vilka ACT Svenska kyrkan är, men också för att leda till engagemang och stolthet.